3, 2, 1. Hej boys! Idag tänkte jag prata lite grann om lite förväxling som uppstod i en film jag la upp här om hur torrveden är som man ska elda. Eller som jag skulle elda då, och hur man tar reda på fukthalten. Och det uppstod ju lite förväxling där. Där Backbranders pratar om fuktkvot. Och jag pratar om fukthalt. Det är ju så att när man ska använda träd som bränsle, alltså ved, då pratar man om fukthalt. Medans när det gäller snickerivirke, då pratar man om fuktkvot. Och de där två olika enheterna, eller uttrycken då, fukthalt och fuktkvot, de ger olika resultat. Och det kan ju vara lite förvillande. I båda fallen så använder man träets absoluta torrvikt som referens. Och i fallet med fuktkvot, då tar man vikten av det otorkade materialet. Eller torkade. Och så drar man bort vikten av det absolut torra materialet. Sen delar man det resultatet då med vikten av det torra materialet, alltså det uttorkade, helt torra materialet. Och så multiplicerar man med 100 och då får man ut en fuktkvot i procent. När det gäller ved, då tar man på samma vis. Då tar man den vedkrabben då, som har legat och torkat då över sommaren. Eller nu hur länge den har legat. Och tar den vikten och drar bort den absolut torra vikten. Men sen istället för att dela med den absolut torra vikten, så delar man med den ursprungliga vikten. Alltså vikten som vedkrabben hade inklusive sin vikt av vattnet. Sen på samma vis multiplicerar man med 100 och då får du ut fukthalten. Så i mitt fall så räknar jag fram 21% fukthalt. Och det är helt rätt när man pratar om ved. Men skulle jag prata om virke, då skulle fuktkvoten bli 27% tror jag. Det är alltså, i mitt fall så vägde ju vedkrabben 3,8, den torkade vedkrabben, lufttorkade vedkrabben, vägde ju 3,8 kilo. Och en absolut torr, jag mätte ju fram volymen på den och på det viset kunde jag teoretiskt räkna fram torrvikten. Ja, det kan säkert vara något fel i det där, i och med att den krymper och så vidare. Men i princip så borde det vara hyfsat rätt. Alltså 3,8 kilo minus 3 kilo. Det blir 0,8 kilo. Och så delar man det med 3 kilo. Multiplicerar med 100 och så får du vikten, vad heter det, fuktkvoten i procent. Cirka 27%. Medans fukthalten då, den blir då 3,8 igen minus 3. Återigen 0,8 kilo. Men så delar man det med 3,8 kilo. Och då blir det 21%. Men varför används egentligen olika mått för att mäta fukthalt i ved som används till bränsle eller fuktkvot till virke som används till snickerier och byggnader? Jag har inte svaret på det, och personligen tycker jag att fukthalt egentligen är ett bättre mått.
Men det där kan ju någon kanske förklara som har lite bättre förstånd än vad jag har. Om jag gör en liten illustration här. Om vi tänker oss här, vi har en träbit här. Och så tänker vi oss att det är, vi delar upp den här i bollar. Så att vi har sex, nio. Ja, det var svårt det där. Vi säger att sådär, om ni tror ni kommer förstå vad jag menar i alla fall. Vi har 10 bollar här som då motsvarar vatten. Och sen har vi 10 bollar. Alla bollar är lika stora. Fast jag inte ritar det då. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ja, ni får tänka er att de här bollarna är lika stora. Här har vi vattnet, 10 bollar. Och här har vi det fasta, torrvikten av virket. Och då kan man ju lätt se här att ja, men det är ju det är hälften av varje. Så man kan ju tycka då att fukthalten är 50%, hälften. Och men fuktkvoten, den blir 100%. Det vill säga att vi har totalt 20 bollar. Sen drar vi bort torrvikten som var 10. Och det blir då 10. Sen delar vi med 10. Då blir det där 1. Och det gånger 100 blir alltså 100%. Så fuktkvoten, om det är 50% vatten och 50% torrvikt, då är det 100% fuktkvot. Tittar vi på fukthalten, det är ju då, ja, men det inser man ju lätt när man bara ser det. Men om vi tar 20 minus 10, det blir ju 10. Men så delar vi det med 20. Och det är ju 0,5. Och så tar vi det gånger 100. Då blir det 50%. Fuktkvot 100%, fukthalt 50%. Av någon anledning, när man har med snickerivirke eller byggnadsvirke att göra, då vill man veta andelen, alltså kvoten, vatten i förhållande till torrsubstansen. Alltså, det är ju inte det att det är 100% vatten i det här för exemplet som jag nyss gjorde, utan andelen är 100%. Alltså, det är lika stor andel vatten som torrvikt. Och varför det är på det här viset, jag vet inte. Men det finns säkert någon smart person som kan förklara det där, bakgrunden till varför det är på det här viset. Så ja, det, skriv gärna i kommentaren, ni som vet eller tror er veta. Men det var ju en del som var lite, det var en del diskussioner om det här med fukthalt i trä, och varför använder jag inte bara en fuktmätare?
Men fuktmätare, om du inte använder en som du slår in, som har mätstift som du slår in i träet och mäter, så mäter du ju bara ytfukten. Och jag förmodar att de flesta fuktmätare som du kan köpa i handen mäter fuktkvoten. Jag är inte helt säker på det, men jag utgår från att det är så, för det är oftast till när man mäter, man ska måla en vägg, så mäter man fukthalten eller fuktkvoten för att se om det är tillräckligt torrt för att måla. Och man mäter i konstruktioner, i byggnader och så vidare, som kanske har drabbats av fukt av en eller annan anledning, och så vill man veta, ta reda på fuktkvoten. Så jag tror att de flesta mätare mäter fuktkvoten. Men jag har beställt, eller jag har inte beställt, men jag ska beställa idag en fuktmätare. Och så tänkte jag göra lite experiment, lite mera experiment, och jämföra hit och dit olika saker. Och så får vi se vad det landar i. Jag tänker det kan bli intressant. Så håll utkik efter den filmen. Så ses vi i den filmen kanske. Till dess får ni ha det bra. Så ses vi. Hej då!